väg ut till en liten å. Det är i slutet av september. Öringssäsongen är snart slut och jag har fiskat havsöring mestadels utan att få någon. Så jag behöver ett byte. Så idag blir det en liten å med stationär öring. Jag tänkte jag skulle visa min nappindikator som jag gjort själv. Jag har provat massvis med olika som man kan köpa, men jag är inte nöjd med någon av dem. Så jag har gjort det själv. Och jag är riktigt taggad. Det var länge sedan jag var och fiskade stationär öring. Jag har en bra känsla. Hoppas ni också gillar det. Nu kör vi. Mycket, mycket vacker öring. Tack för dansen, säger vi. Så här ser den ut. Jag har med mig en symaskinsnål. Som jag då för in i mitten här i botten. Och så hela vägen ut. Tafsen in i ögat på simmaskinsnålen. Drar ut en liten bit så att vi har gott mått. Och drar tillbaka nålen. In där lite. Nej, mega stor risk att fastna. Typ så där. Men jag vet att det kan stå jävligt fin fisk där inne. Japp. Såja. Såja. Precis vad jag sa. Det kan stå jävligt fin fisk där inne. Det är bara ett sånt ställe som man vet att det kan hända grejer. Hejdå! Andra kast, det är ändå. Det är helt okej. Det var en jättefin öringdjurse. Alltså allt jag hade bjudit på idag. Några småttingar blev det ju och sen otroligt roligt. Det kommer komma en video på exakt hur jag gör nappindikatorn. Jag tycker själv att den är fantastisk och jag kommer aldrig att köpa en
en nappindikator igen. Det är bara onödigt. Ni får jättegärna likea videon. En stor tumme upp om ni tyckte det var bra. Ni kan ge en tumme ner om ni tyckte det var dåligt. Prenumerera och hoppas att vi ses snart. Hej!